Hörrni, varmt välkomna till Forsby. Vi ska jaga tre såtar idag, hade vi tänkt. Det får ta den tid det tar. Gräsand är det vi jagar idag. Och kricka kan det väl liksom flyga förbi också. Vi håller oss till det. Då smyger ni längs kanten här. Ja. Jag tar fyra personer. Och du Fredrik, du har tre apportörer. Ja. Som du ställer längst bak vid, det vet du. Alla klara? Kör ni. Sätt hundarna här. Apportörerna där. Ja. Två apportörer. En stannande. Ja, det som flög över, det ja. Föll. Det är så kul, det är så långa avstånd, man ser dem. Nästan i backen innan de smäller. Var det fem eller? Ja. Då var uppe. Nej, där är ju... Är det fyra bakom? Jaha. Oj, men jag... Hallå, eller? Ja, det var 12 tror jag. Du har fälguniform här. Ja, precis. Han är stojig. Ja, det. Stanna. Så, jag är duktig. Ja, ja, ja. Det är ingen kvar. Så, bra. Stanna. Så, duktig. Nej. Nej. Ja. Ibland kan det upplevas som lite rörigt också för... Men där ute går det ju långsamt. Ja, det förstår jag. Väldigt mycket bredare. Men sen blir det ju bredare. Och så får vi jobba tillsammans. Det är någon som ligger på kanal 1. Och någon som jagar. Bra. Stanna.
Vänta. Kom, duktig tjej. Kom, duktig tjej. Tack. Där var nog tuppen. Duktig! Bra, bra, bravo! Vänta, vänta! Nej, det är bara matte. Kan du hämta den också då?